Jag låter den vara så här. Försöker ändå... Ja. Johnny Cash och King of Soul för personallåten Personal Jesus här i Vanligt Talk. Det är någonting med den här låten tror jag. Cash gjorde den från början. Marilyn Manson har gjort cover på den också. Och Johnny Cash är en jäkligt made back-version av den. Mer rock alldeles strax. Då ska du få nya singeln från Shinedown bland annat. Plus att jag ska bjuda på ett spår från svenska Corroded. Jag känner det här. För du är nästan någon som vet vem jag är tillbaka. Och imorgon är det ingress för att ämnet i vilket mitt live-video har blivit mest besviken på. Man har varit på en del sköna spelningar. Så finns en del också som tänkte att vad fan har de på med egentligen. Så skriv av det på Införselns Facebook-sida. Vilket live-gig är mest besviken på. Snacka om det här imorgon. Har det Införsel imorgon klockan 6. Ja! Den kommer! Det är helt underbart.